passa på att önska alla välkomna till dag 2 av USM denna helg. Och vi ska börja med en match mellan Tyresö Basket, som redan spelade igår mot Skurup, som möter Västra Hisingen Basket. Jag tänkte börja med att presentera gästerna. Nummer 3, Danny Schwan. Nummer 5, Oliver Dahl. Nummer 7, Abdi Hassan. Nummer 8, Kelvin Newton. Nummer 11, Ammar Omar. Nummer 19, Joshua Stening. Nummer 25, Abdi Atikari. Nummer 28, Ashur Hashi. Nummer 29, Abdi Abdullah. Och nummer 30, Legian Tapp. I Tyresö Basket har vi nummer 1, Josef Henning. Nummer 5, Patrik Sahlin. Nummer 6, Elliot Finberg. Nummer 8, Edvin Bahr. Nummer 9, Theodor Nordell. Nummer 10, Magnus Kronwall. Nummer 12, William Karlsson. Nummer 13, Svante Eng. Nummer 14, Hampus Åkerman. Nummer 15, Martina Johan Söderberg. Nummer 19, Kristoffer Fuselius. Coacher, Selin, den Fugul och Oliver Ekstrand. Så börjar med nummer 5, Patrik Stadig, nummer 8, Ulden Lines, nummer 9, Theodor Ulden Lindell, nummer 14, Hans Hoffman. Västerhetsingen börjar med nummer 5, Oliver Dahl, nummer 7, Abdi Hassan, nummer 8, Kevin Newton, nummer 5, Oliver Dahl, nummer 7,
Spela mig. Faulen var på nummer 15 i matchen. Come on!
Felicia. Thank you.
vad snyggt. Oj. Ja, den var lite... Ja, den var konstig. Thank you.
podcast nummer 13. Jag ser att det är många i publiken som är riktigt sugna på att kasta här snart. Vi söker fel det här. Kom igen nu domar, hitta nivå! Thank you.
Thank you.
Lycka till. Man är noga med att det finns signaler och sekretariatet. Thank you.
Christer! Thank you.
Ja, det är det.
Go!
Thank you.
Yeah.
säsongens sista timeout. Kom igen nu Tyresö! Kom igen nu, han plus! Tack, nej! Nej, det är inte så bra. Yes, thank you.
utsätts i Västra Hisingen med hela 28 poäng. Nummer 30, Tanneborg. Och i Tyresö, nummer 9, 12 poäng, Julia.